hänt, det är obeskrivligt. Det är tragiskt och har påverkat oss alla. Det finns ingenting som pekar på att era barn skulle vara i någon som helst fara. Vare sig här i skolan eller någon annanstans. Vad fan var det? Var det något djur eller? Kryptid. Vet du vad det är? Nej. Mina vänner dör! Hur fan ska ni kunna skydda oss om ni inte vet vad det är som händer? Jenny! Vi får väl se vem som försvinner härnäst. Allt handlar om sjön. Jag vet inte vad som är riktigt eller... Jag ser saker. Den starkaste av alla våra grundläggande känslor är rädsla för det okända. Du får inte bli uppslukad av det här.